sure you're going to go wait till oh. when he might text them? Mate, I'll tell you. And if you need one in here, it's going to be quite a lot. Den här filmen kan jag förbereda på att ni inte helt jävla dumt kommer känna igen den. Men den är bra om man blir danssugen och man kan hänga sådana med i slutet. Jag vill egentligen vila innan den här. Exakt. Men kom igen, så kör! Let's do this. Just want to praise you. Just.